Mer centralt än så här kan man inte komma. Nu är vi mitt i Harlem, 125 gatan och Lenox Avenue. Två kvarter ifrån Red Rooster, den restaurangen som jag kommer att öppna. När du går in där nu så kommer du inte kunna tro att vi ska öppna en restaurang om 8 veckor. Följ med här. Nu står vi mitt inne i restaurangen. Nu har vi gått förbi baren. Här kommer det ut det härliga bås. Vårt stora mål med Red Rooster Harlem är att verkligen hitta den här härliga balansen mellan det nya och det traditionella. Musik, poeter, fotografer, konstnärer från hela världen ska kunna ställa ut. Så det blir liksom en äkta amerikansk speakeasy. Nu är vi i vår lägenhet, Maja och Mins lägenhet, här i New York i Harlem. Så den största skillnaden på inredning mellan New York och Sverige är att i Sverige bor man oftast på större lägenheter eller större hem där man umgås mycket i hemmet och mindre på gatan. Sen är vi också ganska homogena i Sverige. Så vi har alltså vår estetik och vad vi tycker är snyggt kommer väldigt ofta från ett perspektiv eller samma perspektiv. I New York där det är sånt multikultursamhälle, vad som är vackert, vad som är fult, vad som är snyggt ifrågasätts alltid på grund av att det är så flera olika perspektiv som kan uttrycka sig samtidigt i ett hem. Möbler som vi har plockat upp från alla världens resor. Och ibland när jag tittar på de här möblerna och när jag tittar på det här rummet, då tänker jag verkligen wow, det här är min resa, det här har jag fått göra genom mat och det här är minnena jag har tagit med mig. Största anledningen för att flytta till New York var på grund av mångfalden. Sökandet av mångfald. Och då kan jag inte tänka mig en bättre stad att bo i än i New York. Tempot framförallt. Pulsen. Det finns ju otroligt många likheter mellan New York och Sverige också. På båda ställena försöker folk alltid hitta trender. Nya trender. Man söker någonting nytt. Också sättet att dela med sig av kunskapen. Det senaste som hänt, att vi blir inspirerade av det. Och så tar vi åt oss det och så gör man något nytt om det. Nu är det ett jättestort tillfälle för mig här. Jag är supernervös att jag ser designen till Red Rooster för första gången. Mötet har varit långt och den kreativa processen är väldigt jobbig, men den är väl värdig. För när vi väl har bytt restaurangen, då kan man inte flytta på de här grejerna. Så det är väldigt viktigt att gå igenom alla detaljer nu. Älskar stolarna. Älskar vårt golv, men lite detaljer som inte är färdiga, men det får bli nästa gång. Som matkreatör, som kock, så går jag tillbaka väldigt, väldigt mycket i tiden. Jag läser gamla böcker, jag försöker hitta historien. Hur såg Harlem ut på 30-talet, på 50-talet, på 90-talet och nu? När jag försöker sätta upp en meny och en restaurang och ett koncept så är jag väldigt tematiskt. Jag börjar kanske med att reflektera, hur ser samhället ut? Sen skriver jag ner det. Sen kanske jag gör något konstverk. Jag kanske målar upp det eller gör någon form av ett klippprojekt så här, som jag ramar in. Hitta den här balansen mellan den äkta historien och ett nyskapande är väldigt, väldigt viktigt för mig för att skapa en meny. Du blir hela tiden inspirerad av människor. Ung som gammal. Och jag använder New York också som en väldigt bra måttstock. Om folk gillar det vi gör här så vet jag att på andra ställen i världen så tror jag att folk kommer gilla det också. Men för mig, den absolut största trenden är ändå att våga lita på din egna magkänsla. För mig är det alltid magkänslan, hjärtat och själen som styr mitt beslut.